Hej hej och välkomna till min lilla kanal som jag bara kallar Kalle Cederblad. Den här kanalen har ju börjat bli mer en kanal om kultur och litteratur och musik och samhälle. Jag kanske ska hitta ett nytt namn på den. Om du är intresserad av språkfilmer och svenska språket så ska du ju kolla på Svenska med Kalle som handlar mer om sådana saker. Medan här pratar jag om olika ämnen. Men det är förstås bra träning för din svenska också och jag textar filmerna så att du kan träna hörförståelse och lära dig nya ord. Och få tips och idéer om saker som händer och svensk musik, svenska författare och jag pratar om det jag tycker är intressant. Så kolla på filmer som verkar intressanta för dig. Och idag ska jag ska prata om en svensk författare för jag har köpt en ny bok, eller två nya böcker egentligen. Om ni kollar här. Så de heter Johan Jönsson Marginalia och Johan Jönsson Exterminalia. Två böcker. En lite tjockare, en lite mindre. Och jag har läst väldigt mycket av Johan Jönsson faktiskt och han är som man säger i ropet i Sverige. Han är i ropet, han är populär, han är någon som man pratar om. Så poeter är aldrig speciellt populära, men Johan Jönsson är ganska populär. Och han var också i kultur- och litteraturprogrammet Babel för inte så länge sedan. Så jag lägger en länk nere i beskrivningen så vill ni se och höra Johan Jönsson läsa lite och prata om sin nya bok eller sina nya böcker. Så kan ni kolla på det programmet. Och Babel är ett bra tips. Där kan ni hitta många så att säga, tips på både svenska och internationella författare. Och, ja, litteraturintresserade människor i Sverige följer ofta Babel. Till exempel mina föräldrar som tipsade mig om att Johan Jönsson hade varit med. Okej, men jag har som sagt läst Johan Jönsson ganska mycket och jag tänkte visa, det här är den första boken av Johan Jönsson jag fick som heter nu ska vi se. Re kolon virus heter den. Den var ganska tunn. Och jag tror att jag läste hela den här. Sen har jag inte nästa jag läste, men jag har nästa igen. Jag blev ganska lättad att de här var så små. För de fyra andra böckerna jag har läst med honom är så här tjocka. Så jag ska kolla, den här är på 600 sidor. Nästa ser ut så här. Och den senaste som kom innan den nya ser ut så här. Och då ser ni att den här orkade jag faktiskt inte läsa. Jag har bara läst en fjärdedel kanske. Jag har inte kommit in i den här boken. Jag fattar inte vad han håller på med här. Men redan i den här tunna boken finns vissa saker som är speciellt med Johan Jönsson. Och om vi kollar lite, det är så här typisk modern poesi, konstiga små pilar, ingen sån här tydligt mönster. Ja, ibland ser det ut så här. Ja, typisk modern poesi och jag tänkte läsa lite bara för att ni får lyssna hur det låter. Så det är pilar här då. Behållare med metafysiska svar, med social praxis, med leviatansarin. De ska inte längre andas. Jämför Foucault. Utverka, låta leva, administrera död. Jämför arkeologimedieringen. Och så vidare. Så en sak han håller på med, det är att det är väldigt mycket svåra, konstiga, akademiska ord som sitter ihop i långa, komplicerade meningar. Och det går inte att förstå allting alls, verkligen. Det är inte meningen att man ska förstå precis allting. Till exempel leviatansarin. Jag har glömt vad leviatan är just nu. Foucault är en känd fransk filosof. Och så vidare. Så han blandar så här väldigt liksom svåra filosofiska och vetenskapliga ord. Med det andra som är ganska känt för Johan Jönsson då, det är att hans poesi är väldigt våldsam och ful. Det är mycket våld, det är sex, det är äckliga känslor inför kroppen, det är väldigt fysiskt. Så vill man ha sin
poesi fin och vacker och utan obehagliga inslag så ska man inte läsa Johan Jönsson. För att som en sån här text på, den här är väl på 1000 sidor kanske, ja den är över 1000 sidor lång. 1200 ungefär. På något sätt så vill han få med allting av vad det är att vara människa. Det vackra och det fula och det svåra och det banala och så vidare. Så att det är allting på en gång. Och lustigt nog, ja ni förstår, det är ju inte så. Min strategi när jag läser detta, det är att jag inte stannar upp. Jag bara läser och läser och läser. Och försöker, det som fastnar får fastna. Det som jag inte förstår släpper jag. För att det är omöjligt att så här läsa det väldigt eftertänksamt. Som man läser kanske annan poesi som är lite mer liksom sparsmakad. Okej, men här har han då två böcker. Och det han säger i intervjun är att den ena är väldigt svår och krånglig. Och att den andra är lätt och trivsam, eller liksom det måste vara den här som är den svåra, tror jag i alla fall. Ska jag kolla, ja den verkar, ja ni ser här. Han kallar det själv montage, att man tar olika delar och sätter ihop. Så den här verkar ju kanske lite mera besvärlig. Och i så fall den här ska handla om stress över pengar. Så han säger hela tiden, vi måste ha mer pengar, jag måste tjäna mer pengar, vi klarar oss inte utan mer pengar. Och så är det andra delar emellan. Han läser lite ur den i Babelprogrammet. Så man kan säga att det är också en sak som är intressant med Johan Jönsson. Den boken han slog igenom med, som han blev populär med, hette Efter arbetsschema eller arbetsschema eller någonting. Och den handlade väldigt tydligt om lönarbete och att komma från en arbetarklassmiljö. Att inte ha akademisk utbildning, att inte ha liksom tillgång till kulturen och det fina. Så, och det fortsätter han med. Som till exempel om temat för den här då, marginalia, är stressen över att inte ha pengar. Så han är en speciell typ av modern arbetarförfattare kan man säga. Han skriver väldigt mycket om liksom motsättningen mellan de som är längst ner i samhällshierarkin och de som är längst upp. Och det är mycket starka hatiska känslor kring detta som han liksom skriver in i sin text. Man kan inte säga att Johan Jönsson hatar, men det finns vrede och ilska och hat och våld i dikten. Och det är inte alla som gillar detta. Det är liksom, han är inte helt okontroversiell, men han är ju intressant att känna till, tänker jag, eftersom om man är intresserad av litteratur och om man bryr sig om poesi, modern poesi i Sverige, så känner man nog till honom. Så att det är mer som en, det kan vara en kul referens att ha, att okej, det finns den här konstiga författaren Johan Jönsson som skriver jättelånga dikter. Vissa galna personer, till exempel jag, tycker att det är värt att kanske ägna 2-3 månader på att trycka i mig den här steg för steg. Ja, han får komma och prata i fina litteraturprogram och sådär. Så att, ja, jag tycker ändå han är kul att känna till. Ja, det här är ju en vlogg, en pratkanal nu. Jag pratar om det jag har lust att prata om, så att det betyder att du får gärna fråga eller kommentera lite vad du vill. Känn dig fri att slänga in någonting. Tipsa mig om någon kontroversiell poet som du känner till. Eller vad som helst. Berätta om en svensk poet du tycker om kanske. Eller fråga om ord jag använder eller någonting. Jag vill bara liksom inspirera till nyfikenhet på vad som finns i det här lilla landet, Sverige. Och ja, vad som händer i kulturen och samhället, och kanske lära ut lite intressanta ord på en gång. Sådär. Så ja, lämna en kommentar om du vill. Kolla in mina andra filmer på den här kanalen om du vill. Och ja, tipsa mig om vad du vill att jag ska prata om. Som inte är grammatik och ord och språk, för det tar jag på svenska med Kalle. Men här kan jag prata lite om det jag känner för.
Hoppas ni har en bra dag eller kväll när du nu tittar på detta, och så ses vi snart igen hoppas jag. Ha det så gott. Hej då.